Det är klart att det händer. Absolut. Det går över ganska fort. I have a question sometimes when I deal with them the first thing I do. Aggressive attack, I go away, come back up to 5 minutes and everything is okay. Det kan vara så att de är skitförbannade och så kommer man tillbaka 5 minuter.